Två kvinnor, en 18 och en 20-åring, är misstänkta för att ha mördat och fört bort sin kamrat Tove, 21 år. Ingen av kvinnorna har berättat någonting i förhör vad vi vet och båda nekar till brott. Och nu pågår ett intensivt utredningsarbete från polis och åklagare för att säkra bevis och försöka säkerställa händelseförloppet den här natten som Tove försvann. En av de insatser som vi har sett idag är specialutbildade sjöpoliser som har dykt i den här dammen som heter Kvarndammen som ligger i centrala Vetlanda. Och här har de dykt med speciella metalldetektorer, ficklampor och sökt efter mindre föremål. Och vi vet också att den här dammen ligger väldigt nära, mindre än en kilometer från den mobilmast där Toves mobil kopplade upp sista gången. Så det här är ett högintressant område i utredningen. Och de poliser som vi pratade med sa också att det finns goda förutsättningar för att hitta föremål som ligger i vattnet här. Det är inte speciellt mörkt, strömt eller djupt, utan det går bra att leta här. Och det pågår även andra insatser i andra delar av utredningen.